VM-favoriten på 1500 meter fick nöja sig med ett silver. Perseus Karlström imorgon. Vi ska strax till kvällens händelser i Budapest, men vi tittar lite grann på vad som hände tidigare idag under eftermiddagen, för då klev ju den största svenska stjärnan in i VM för att kvala in till lördagens final. Det var luft mellan Armand Duplantis och ribban i stavhoppskvalet. Han gjorde tre hopp, 5,75 krävdes för att ta sig till final. De var fyra man utan rivningar. Christopher Nielsen i USA och Ernesto Biena från Filippinerna här såg stabila ut. Och fjärde man utan rivning var australiensaren Curtis Marshall. Final blir det på lördag kväll. Det kändes bra. Så, jag kunde inte klaga så mycket. Jag tog bara tre hoppa och... Det kändes clean och det kändes bra. Jag är i formen som jag ville vara i, så jag känner mig taggad och laddad för finalen. Efter skador på hälsena, knä och baksida lår är Tobias Montler klar för längdhoppsfinal som 11:e man av 12. 8 meter och 3 centimeter i andra omgången, och då kändes det ganska lugnt, men sen blev det nervös väntan. Det var övertramp för Montler i de andra två hoppen, där det allra första hoppet annars var ett långt ett. I och med att det var ganska rejält övertramp också, så blev det lite, men samtidigt så var det att jag fick en bra känsla med mig. Jag hade väldigt bra fart, väldigt bra uthopp. Det var ett långt hopp i sig, så att det gav lite självförtroende till andra. Och det var därför jag kände att i huvudet tänkte jag att så länge jag gör ett hopp över 8 meter så borde det vara lugnt. Och när jag gör 8,03 kände jag att idag har jag det, men sen så började de ju hoppa så jäkla långt, så att då började det bli lite svettigt där ute, men det var skönt att lösa sig. Den som verkligen imponerade i längdkvalet, det var jamaikanen Wayne Pinnock som slog till med 8,54 i första omgången. Personligt rekord med 17 centimeter. Final imorgon för Montler och längdgänget. Julia Henriksson hade det tufft på 200 meter. Hon tog sig inte vidare, blev sist i sitt heat. Hon sprang på 23,55, 33 hundradelar från sitt säsongsbästa. Vi fortsätter förstås med VM och konstaterar att det har varit en dramatisk kväll i Budapest, inte minst för norrmännen. Världens medeldistanskung kommer från Norge, och om han presterar på sitt maximum har han få utmanare. I finalen på 1500 meter ikväll väntade alla på att Jakob Ingebrigtsen skulle sätta igång den stora showen, när britten Josh Kerr utmanade honom på slutvarvet. Så kommer Josh Kerr, prövar på det Jake Weichmann gjorde igår, i fjol, prövar och nekte briten att komma in, Jakob Ingebrigtsen och klarar det. Han behåller det korteste vägen. Ja, det var viktigt det. Det var viktigt att inte släppa fram Josh Kerr där, för då tror jag han har varit farlig. Nu tror jag det blir tungt för briten. Det blir Kerr, eller det blir Jakob Ingebrigtsen. Skal en ny brite sette Jakob Ingebrigtsen på plats? Narve Gille Nordås er på vei opp og skal ta medalje. Kerr tar det foran Ingebrigtsen, som tror jeg er 10 centimeter foran Narve Gille Nordås. Norge har to mann på pallen, men seieren det glipper. Storbritannia står i veien igjen. Veldig uflaks, synes jeg selv. Jeg kjente på oppvarmingen til semifinalen at jeg var litt sånn tørr i halsen. Men så jeg vet ikke helt om jeg føler ikke at kroppen var helt 100%, men nei, det er liksom, jeg løp i dag, så var jeg ikke best. Ytterligare nordisk framgång kom i damernas stavhopp, där fjolårets finska EM-guldmedaljör Vilma Murto fortsatte att imponera. Murto klarade 4,80 i första försöket, vilket höll till en bronsmedalj för finska. De svenska insatserna ikväll har i sammanhanget varit blygsammare. Men Maja Åskag gjorde en godkänd insats i trestegskvalet, där hon hoppade 13,98. Bara 7 cm från hennes personliga rekord, trots dålig plankträff. Men den insatsen räckte ändå inte till final. Tävlingarna pågår fortfarande och vi återkommer till VM lite. Förgångaren Perseus Karlström som jagar VM-medalj på 35 kilometer. Frågan är ju bara hur han har hunnit återhämta sig från VM-silverloppet på 20 kilometer.
Dagen före gångardagen i Budapest är den stora blågula frågan om Perseus Karlströms kropp klarar att slåss om nya medaljer bara 5 dagar efter sitt VM-silver. Jag sov liksom 2 timmar efter loppet den natten. Och sen så har man gått runt halv som en liksom zombie i några dagar. Det känns som att det ändå har gått rätt bra med återhämtningen. Så att, ja, om jag känner mig bra imorgon så borde jag kunna ligga med i tätklungen. Och sen när det väl drar ihop sig så hoppas jag att jag kan vara där och slåss om det. Precis som en viss Duplantis har Eskilstuna-sonen Karlström så att säga idrotten i familjen. Mamma Siv är förbundskapten och tidigare världsstjärna. Här bilder från 1977 när hon satte världsrekord på 5 kilometer inför en massa publik i Sverige. Jag har en sån enorm styrka tack vare bra grundträning och sen har jag byggt på den med lite tempoträning. Äpplet landade i det här fallet nära trädet och mor och son är ständiga följeslagare på en medaljresa som startade 2019. Perseus Karlström har nu 4 medaljer i VM och EM men saknar ett guld. John Mikaelsson tog OS-guld på 10 000 meter år 1952 och är den senaste svensken som stått högst på en mästerskapspall. Jag går fortfarande och väntar på den här perfekta dagen och det perfekta loppet. Och kan jag få ha det, då ska det nog mycket till för att någon ska kunna slå mig. Eskilstuna-sonen Karlström är ljuset i en tynande blågul gångsport som numera är med i Friidrottsförbundet. Att den nya stjärnan har något på gång är en sliten klyscha, men numera är det få som skojar med honom. Hans förmåga att ta ut allt är enorm och imorgon vet vi om 35 kilometer blev Budapest och Pina eller en glänsande Eriksgata för den blågule gångkungen. I fjol blev det VM-brons på distansen. Jag har så pass liksom, mycket träningsbakgrund under många år så att även om det är fokus på 20 i år så bör det ändå liksom, det finns tillräckligt mycket för att det ska kunna räcka till för ett bra lopp på 35 också. Jag är ju i min livsform så att självförtroendet är definitivt på topp. Och ser hur det går imorgon alltså. Nu ska vi tillbaka till Budapest och det blir mer Norge. För alldeles nyss tog storfavoriten och världsrekordhållaren Karsten Warholm hem VM-guldet på 400 meter häck på ett mycket imponerande sätt. Segertiden var 46:88 och det blev alltså norsk seger ikväll trots allt. Ja.